Den här videon går ut till mina tittare I Danmark. Sønderjyske Ishockey spelar mot Esbjerg på match 6 av finalen mellan dessa två lagar. Sønderjyske har en chans att vinna kuppen idag om de vinner mot Esbjerg. Sist matchen var det Esbjerg med 4-2 på söndag. Jag kommer att förutse att det kommer att bli Sønderjyske hockey. Sønderjyske med 3-1. Okej? Okay? Snowy strong!